som man skruvar ihop en hel bil, rullar ut den och kör till 11.53 på provkörningen. Det är 129 kilometer. Ja, slutfart. Ja, inte jag i alla fall faktiskt. Ja, det rullar. Alltså antingen så har tunit eller dekalet allihopa, eller så är den här också tunade. Och det är ju Sebastian Kristensson i vänsterbanan som är med i den nya bilsportlinjen. Absolut, det är han som inte har alltid har den blanka sidan uppåt. Råkade ut för en hel del hemskheter och fick bygga om bilen. Han ska möta Björn Winkler med sin Amazon 69.